Sveriges NATO-inträde gjorde inte Europa starkare. Det avslöjade hur beroende Europa fortfarande är av USA. Europa firade. Politiker höll tal. Media kallade det ett historiskt genombrott. Men titta på en enda siffra. Europa har 24 av NATOs 32 medlemsländer. Och ändå står USA för över 70% av den militära hjälpen till Ukraina på Europas egen kontinent. Ju fler europeiska länder som går med i NATO, desto tydligare blir paradoxen. Europa bygger inte ett eget försvar. Europa fördjupar ett beroende. Ett land i taget. För att förstå varför måste vi börja med 3 saker Europa fortfarande inte kontrollerar i sitt eget försvar. Den tredje är den ingen europeisk ledare vill prata om offentligt. Och den håller Pentagon vakna om nätterna. Sverige och Finland gick med i NATO. Och det förändrade Europas strategiska karta på bara några månader. Nästan hela Östersjön omges nu av NATO-länder. Danmark, Tyskland, Polen, Baltikum, Finland och Sverige. I praktiken betyder det att Östersjön nästan blivit ett NATO-kontrollerat hav. För Ryssland får det 3 direkta konsekvenser. Kaliningrad, den ryska militärexklaven, blir mer isolerat. Den ryska Östersjöflottan får mindre rörelsefrihet. Och Rysslands militära handlingsutrymme i regionen krymper. Det är verkliga förändringar. Verklig geopolitik. Men det löser inte Europas grundproblem. Det döljer det. För Europas säkerhet bygger fortfarande på 3 saker kontinenter inte kontrollerat själv. Här är de 3 sakerna. Den första. Kärnvapens avskräckning. NATOs strategiska kärnvapen kontrolleras av USA. Europa har Frankrike. Men Frankrike delar inte sitt kärnvapenkommando. Det är nationellt, inte europeiskt. Det betyder att Europas yttersta säkerhetsgaranti fortfarande ligger i Washington. Den andra. Orättelse och satelliter. Moderna krig avgörs inte bara av soldater. De avgörs av data, satelliter, signalspaning, målidentifiering. En stor del av den infrastrukturen är amerikansk. Utan den opererar europeiska arméer med mycket sämre lägesbild. Den tredje. Strategisk logistik. Att flytta brigader, stridsvagnar, ammunition och flyg över en hel kontinent kräver enorm transportkapacitet. Det är USA som har den, inte Europa. Inte i den skala ett stort krig kräver. Det betyder att Europas militära system i praktiken vilar på en amerikansk ryggrad. Ta bort den ryggraden och hela systemet förändras. Och nu kommer frågan jag nämnde i början. Den ingen europeisk ledare ställer offentligt. Om Kina invaderar Taiwan, inte om 10 år, imorgon. USA skulle då behöva flytta sina hangarfartyg, sin flygkapacitet, sin marina logistik, sin strategiska uppmärksamhet till Stilla havet, inte till Östersjön, inte till Polen, inte till Baltikum, till Asien. Och då uppstår frågan som hela Europas säkerhet egentligen vilar på. Vem försvarar Tallinn? Inte symboliskt, konkret. Med vilka soldater? Vilket flygvapen? Vilken kommandostruktur? Europa har inget tydligt svar. Inte idag. Konsekvensen är inte abstrakt. Den är redan synlig.
Europa spenderar mer på försvar än på flera decennier. Men mycket av pengarna går till amerikanska system. F-35, Patriot, amerikansk militärteknologi. Europa integreras djupare i amerikansk militär infrastruktur. Vilket på kort sikt gör NATO starkare. Men på lång sikt ger Europa mer beroende. Inte mindre. Europa har i praktiken valt att köpa trygghet. Men trygghet och suveränitet är inte samma sak. Trygghet kan köpas. Suveränitet måste byggas. Och Europa har fortfarande inte gjort det. Det är exakt den spelplanen som både Kina och Ryssland analyserar. Framåt finns 3 möjliga framtider. Den första är kontinuitet. USA fortsätter bära Europas säkerhet. NATO förblir starkt och Europas beroende institutionaliseras. Det är den bekväma vägen. Men bekvämlighet är inte en strategi. Den andra är europeisk mognad. Europa investerar massivt i militär kapacitet. Bygger strategisk autonomi. NATO blir ett partnerskap mellan verkliga jämlikar. Det är möjligt. Men Europa har hittills inte visat den politiska viljan det kräver. Den tredje är den farligaste. USA prioriterar Asien. Europa reagerar för sent. Och kontinenter inser att man aldrig byggde den försvar man trodde att man hade. Jag tror vi rör oss närmare det scenariot. Inte för att Europa är svagt, utan för att bekvämlighet nästan alltid vinner. Tills den plötsligt inte ger det längre. Sveriges NATO-inträde var ett rationellt beslut. Men rationella beslut kan leda till irrationella slutresultat. Historien är full av sådana exempel. Europa har byggt sin säkerhet på ett antagande. Att USA alltid kommer vara där. Det är inte en strategi. Det är ett hopp. Och geopolitik brukar inte vara snäll mot länder som bygger sin säkerhet på hopp. Jag heter René Jaramillo. Det här är Foul Lines. Vi går djupare än rubrikerna.